Vad fan händer? Hej och välkomna till en ny liten The Forest-video. Ja, ljudet fungerar bra. Vad fan händer? Så idag ska vi spela. Är det bara jag som hör det här, eller? Va? Hör inte det också där? Är det ljud? Hör inte det där? Boot headset. Är det ljud? Boot headset. Det här är så vi börjar spelet. Vad fan? Jag hör ingenting. Så Bonnie, man hör ett ljud. Vad fan har hänt? Jag hör ingenting. Så jävla högt. Just. Nej, jag hör det fortfarande. Hör du? Vad fan händer? Va? Hör du någonting? Ja. What? Det här är ditt headset. Oh, jävlar. Fan vad högt det är. Jag hör inget. Jag hör hur mycket som helst. Mina öron svider. Så Bonnie, man hörde tydligen. Jag hörde hon. Man hörde genom mikrofonen, tror jag också. Ja. Åh, oh, jävlar. Är det högt? Är det bra ljud? Nej. Är det högt? Ja. Fan vad högt det är. Jävla högt. Jag hoppas inte att det låter sig in-game. Nej. Okej, 5 minuter in i videon. Men vad ska vi spela idag? Idag ska vi spela Gevaden. Gevaden. Och ingen av er har spelat. Nej. Men det låter som fan. Ja. Vad är det som låter? Jag vet inte. Vad fan är det här för jävla intro? Hoppas fan är inbjuden som försvinner in-game. Ja. Du satt där. Vad fan? Annars är det bara refundare. Jag trodde det kostar 0, någonting. Jaha. Ja, det är därför det är så billigt. Du har fått jättebra respons. Hur är du? Nej, okej. Okay. Vem? Ja. Jag trodde du menade, vad hände när kameran rullade? A key along with indication, nånting. Go to milestone 75 to 57. Take the key. X to know how. Jaha, det är den här in. Jag höjer också lite grann. Look at this running. Jävlar, slammar det. 32. Jävlar, vad är det för framerate? Hej pappa. What? Let's run. Vad är han någonstans nu? Kan du se honom? Nej, det kan jag ej. Det är fullmån. Är ni rätt nu eller? Nej, jag tror inte. Jag springer. What the fuck? Fan vad rädd jag blev. The fuck? Okej, var det nästa? Kan du se nästa lampa? 5. Hur fan ska vi hitta 57? Var ska vi då? Spring neråt. Tror vi är helt fel ute. Tittar jag på honom där eller? Är det vanligt? Tror vi vet. Alright. Det är häftig ljudeffekt, men vad fan. Det är samma, det är 5 eller? Ja. Fan är det ens bra? Det är Shrek. En varulv. Jaha. Vi kanske ska springa åt andra hållet bara. 7. Nej! Nej! Åh, jävlar! Vad, ser du det? Ja. Okej. Okay. Ska spara sprinten kanske? Ah! Svinn i lampan då, eller? Ja. Kolla på den nu. Aha! Ja.
Hur fan såg han ut? Nio. Ska vi göra så här hela vägen till 57? Vi började ju med någon headrun. Jag såg rött hårt, eller? Jag vet inte, lampa. Åh oh, jävlar, vad fan? Vad fan? Det är ingen varor. Åh oh, jävlar, vad fan? Det är fan en stor råtta. What the fuck? What the fuck? Man kan fortfarande höra, vänta. Ja, bra, det står den fyra. Jag tänkte att jag tvingade köra med Line 8-kabeln. Är det randomized? Kanske inte. Men så, man får inte... Eller, va? Vad fan är det som låter? What the fuck? Jag tror vi dör här. What the fuck? Det ser ut som en bil. Jag tänkte som det. Till och som valor. Ja, man kanske inte får röra sig. Och så ska vi hitta en nyckel. Vad ska vi göra med den nyckeln då? Det här är en god den här musiken så. Det är lampor uppe. Det är väggen. Så man kan springa neråt också. Så man ska bara man kanske bara ska följa siffrorna dock. Han kanske gjort så att de, för det verkar ju gå liksom i sån ordning. Innan var det 6, 7, 8, 5. 45? Jävla mappen var större än jag trodde att det var. Oh, no. Nej, vänta, okej. Okay. Nej! Okej, okay, men... Vänta. Kan jag springa? Det är lampan framme. Jag vet inte hur han fungerar. Nu verkar han inte vilja jaga mig. Här har vi lampjävel. My dear... I suggest the greatest interest. Milestone 122. Okej, okay, så mappen är skitstor. Vad händer om inte nu då? Spring! Åh jävlar! What the fuck? Jag vet inte helst som ska vara fram nu. Det är lite läskigt att göra. Nej, men du är så bra! Vad fan? Jävlar! Okej, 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 jag vet, okej. Okay. Jag hör ingenting. Oh, okej. Okay. Men det var 32 igen. Är det inte randomized? Men då bara gå till det stället igen. Ja. Är det halvmåne? Nej, det är berg. What the fuck är det som händer? Han har bara gått in i typ... Vad har du en massa pads? Ja. Det är som att det gick 76 där nere sen. Gick neråt. Nu kommer han springa efter. Ja. Fyra gånger då. Och sen kommer han... Nästa gång. Vad sa du? Nästa gång är det då. Tänk, det är inga skinn på stolen sen. Ja. Det är bara gröna skinn som vi sänder med. Nej, det är smidigt. Nej, alltså. Det är bullshit. Bullshit. Så slutar det. Okej, så bara springa då, antar jag. Vad är det? Nej. Warning before you play. Det här är det förra gången. Ja. Mm, det här är 80. Nej, 80. Fan. Hör du inte det låter som en bil? Jag vet inte om man behöver ljus överhuvudtaget. Nej. Nu är det jävla elitar. Spring, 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 spring! Ja, man vet ju aldrig. 83. Okej, det är bara att blanda honom. Jag vet inte, det kanske... Spring. Katten! Spring.
finns inga lampor här. Innan det behövs, men... Och nu är vi på 2. Åh. Oh. Spring. Ja, men sluta säga spring. Jävlar, det är 17. Ska man springa nu, eller? Jag tänker om man inte triggerar honom kanske han bara går där. Han kommer bara gå efter mig ifall man inte triggerar honom. Jaha. Rulla 20. Nej. Jävlar, okej, fel om. Där är en lampa. Det låter som någonting Marvin Studios. Ja, jag tänkte det också. Ja, han är ute efter mig. Spring! Oh. Var har vi 121? Där. 121. 122. Jävlar, jag tyckte han stod där. What? You have survived a demon that murdered an animal, a monster. The devil himself. Vi gör det. Han drar döva varandra. Va? Det är helt fel. Vänd av det. Okej. Ja, spelar. Ja. Så. Så mycket för att ni har kollat på den här videon. Hej!